Kriminalkommissarie Bertil Isberg Jönsson, vad var det som ledde fram till anhållanden idag? Ja, som ni säkert känner till så är det ju så att vi har arbetat under den här, med den här utredningen under en längre tid. Själva händelsen inträffar ju på nyårsafton. Och vi har hållit ett stort antal förhör. Jag tror vi är uppe i 390 och 160 promemorier har skrivits när det gäller dörrknackningsdelen och så. Det har kommit in en hel del information som då har fått vägas mot varandra. Och sen till det har vi då lagt vad vi har kunnat få in på från brottsplatsundersökningar och så vidare. Sammantaget så den analysen har då lett fram till att förundersökningsledare, kammaråklagare Pernilla Trimmel har beslutat att i sin utevaro anhålla tre stycken personer. Vad ser du för motivbild? Jag kan se olika typer av motivbild. Vi har arbetat väldigt brett. Det är väl framförallt tre områden som vi har koncentrerat oss på. Och det handlar om dåliga affärer, det vill säga ekonomi. Det handlar om hedersrelaterade inspel. Och det har också handlat om respekt inom kamratgäng och så vidare. Hedersmord, kan det vara det? Jag vill inte gå in på vilken av de här motivbilderna som är mest aktuell just nu. Hur har spaningsarbetet varit där ute? Ni har dörrknackat i 500 timmar säger ni att ni har lagt ner här. Så hur har ni bemötts där ute? Vi har bemötts hövligt. Det är väl nästan det uttrycket jag kan använda. Man spontant berättar egentligen inte för polisen, utan när man blir kontaktad så svarar man hövligt på frågor. Men jag tror att det är så att det finns personer där ute, givet den förutsättningen som skedde. Det vill säga det var väldigt mycket folk ute på gården. Det är många som har sett vad som har föregått. Det finns personer som har mer att berätta för oss än vad som har framkommit. Som sagt var, det har varit tämligen svårjobbat. Är det rädsla som gör att man inte vågar berätta? Det skulle det kunna vara. Det skulle också kunna vara andra. Så att säga, det är mera den här inställningen att sköta dig själv. Jag berättar inte om andra familjer eller andra individer, utan det får ni själva ta reda på. Det är alltså tre ungdomar i åldern 15-18 år här. Hur vanligt är det att så unga människor har tillgång till skjutvapen? Det är faktiskt väldigt svårt att generellt uttala sig om. Hur ser du på det faktum att det faktiskt är så i det här fallet? Ja, det är definitivt inte bra. Det är definitivt inte bra. Vi kan ju själva här se konsekvenserna av det. Vad kan man göra åt det? Ja, man kan intensifiera arbetet, vilket vi nu ju gör i Operation Alfred, på att så att säga söka vapen, på att störa de här grupperingarna som har möjlighet att förse sig med vapen och så vidare. Har ni märkt någon effekt av det än? Ja, det har vi. Jag tycker att inflödet av beslagtagna illegala vapen har ökat sedan vi har fått möjligheten att operera då inom den här Alfred-organisationen. Är de här personerna kända av polisen sedan tidigare? På grund av deras ringa ålder eller låga ålder så vill jag inte gå in på deras bakgrund. Kammaråklagare Pernilla Trimmel, vad var det som fick er att fatta beslut om anhållan idag? Ja, vi har gjort en samlad bedömning av utredningen. Och vid möte i fredags så gjorde jag den bedömningen att man skulle anhålla de här tre personerna i frånvaro så som skäligen misstänkta. Hur stark är misstanken? Den är skälig. Så den svagare misstanken? Den svagare misstanken, ja. Är det någon skillnad mellan de här? Är det någon som är mer misstänkt än de andra? Det kan jag inte uttala mig om. Utan för samtliga tre så uppnår det till skälig misstanke. Och det handlar i alla tre fallen om mord alternativt medhjälp till mord? Ja. Kan du tänka sig att det blir fler anhållanden här? Ja, man vet inte i nuläget, utan det får utredningen visa. Det har ju tagit ganska lång tid det här. Vad är det som har hänt under tiden och vad är det som gör att ni nu fattar det här beslutet? Ja, vi har ju hållit många förhör som vi tidigare har redogjort för. Och vi har inhämtat teknisk bevisning.
Och det är den tiden det har tagit och det är den analysen vi har gjort nu, att vi har nått upp till skälig misstanke på de här tre personerna. Hur ser du på det faktum att de är så här unga, mellan 15 och 18 år? Ja, jag vet inte riktigt hur du menar där med din fråga. Ja, det är ju väldigt unga människor som är i besittning av skjutvapen. Hur ser du på det? Ja, det är ju väldigt olyckligt att det ser ut så på det viset, att man har möjlighet att få tag på vapen även som så unga personer. Var det stundens ingivelse? Var det någonting som hände på kvällen eller var det här planerat under en längre tid? Ja, det kan jag inte gå in på. Det är för tidigt i utredningen att gå in på det.